Første gjesten I kveld politikere. Han en politikere som mengan fester I fjus I Kjennekon Falkon, og kanskje særlig tja Sydon Parsta Falkon. Men han eisen med over som ødlarene og finner nekvar akvar. Løktingsmæren ur Skåpon, Gerhard Lockenberg, ikke bensjen for jeg sier sinne ærlige og mening. Heldre ikke tingsens ruer av paddle. Hese Tutsjo Arne, han vil sitte av tinsje, han mengan kommet I brennedeblen. Gerhard jaunavarmæver, men I flere malon har han vært jo I anstøv og I flotjen, og begge I Edskommalon og I samband med Sandøyertunnelen har han vært rukande og samtidig ved samgångene, og han har vært pastor av. Og det nødjaste at Gerhard Lockenberg helt av være at søpla landsens penger bostor, at leta lista falkon løn for å fære heim at gjøre åndsje. Men ta så dår Gerhard begge at synja og spela sjolvor. Kongeren av Sandøyertunnelen, han som sier sånn hoksan, han ånde, Gerhard Lockenberg. Jo, Ja. sett bare I. Det godt? Ja. Ja. Hva da var det heiter vi da givet der kongeren av Sandøyertunnelen? Ja, det vet jeg ikke. Det er ganske nægge røyvant ikke til, men ok. Du tenker da vi? Ja, absolutt. Det her jo ikke Sandøyertunnelen, så det en konger utan rujtje, kan man si. Ja, til en konkurrens han røyke, ja. Men han får komme. Han fyrir på. Ja, det får han. Det har vi bruk for det, og det har bøn her vi. For jeg samtidig skal høre rundt han, og har unge for at stå oss her. Nu det som ikke gammel, det er nok ikke at røymer samtidig, men det som ung, det har vi ikke. Men politikere tar også ofte om ettermæle. For så står det en tøtning over Sandøyertunnelen for ettermæle, til politiske, ikke at hun politiske være. Nei, jeg vil si nesten at det er omgang tøytning for meg. Tøytningen til han ligger I at få gjort noe for samtidene, så at hun kan leve videre og folk kan støve seg her, og har unge folk. Det er det som jeg vil aller helst. Men du har brukt Sandøyertunnelen ut til noen politiske virke rævlig bastant jøkken alle årene. Jo, det har vi gjort. Jeg har brukt Sandøyertunnelen, og jeg har først av fram alt det jeg har hatt en chans. Og det er sånn at jeg får alltid gjøre det. Så lenge som jeg sitter på løkningen, så får jeg køyre til målet fram som et aller største mål. Jeg røyner på at jeg får til jøkken og virker for jeg har fått det gjort. Og vånen er at jeg ikke vil alt og lenge. Hvis vi drønner at du er til det neste, som vi da har snakket om, for det har vi snakket om. Titta, du har ofte kommet til stødene at du er opponent til den egna flok, jaunaflokken. Og du, några ferier kommer så att jag liksom har hotla refsa, att det har hatt och jaunaflokken refsa Gerhard. Hur snägt huxar du om jaunaflokken och du uttalar det? Ja, jag vill nog säga det så läsnar att huxa jag huxar det om jaunaflokken. Men jag huxar det att det som kanske har harsta med och I flokken och mankan. Det var själv bara för snävskikt och helt att det är en öjlande lojlig parter av jauna folk och de huxar så och så. De huxar inte om bredderna. Jauna folk är regularne vitt, alltså vittbegrepp, alltså jauna med det inte. Det är inte något få, som man säger, hattar jauna folken och så det kan harsta man en som säger, det inte för lite syndrom till. Det är alltid det vill de inte man gör vara syndrom. Jag har sagt om man har huxat. Men huxar du, men nu nämnde du det fave alltså, men just huxar du inte om det? Absolut. Att du leder munnen då? Jo, absolut. Men jag har inte det att töcknen ska roa alla tøyna. Och vi valde in I en flock och så huxa allt det samma, att huxa som formavren och så att det. Jag har alltid brett med över en flotche att du måste släppa sig att den huxan. Och vi så harta igen så efter det. Det generar mig slett inte så länge. Men det här vi tar alltså
Jan flocken har vi ju haft det så jävla gott till sätten när vi har det och liksom också som man sagt att du vill strax som faktiskt anda in och nu fungerar det sig och till helt säkert. Alltså då huxar du ju med sig ei med malen som genererar folket runt omkring. Netto vi till att jag har nämnt det malen i huxar till att Janaflocken har haft det så fratt som man har. Vi att en röt över framme och kanske båren går fram som hinner inte har gjort. I halvtid till bara över Janaflocken till gangs. Och inte till nägan. Eisen tar du så kom fram med såna malen som för tutjan så att du ville skilja gruyme för ginsönar ja, alltså du kan ta folk, alltså de som höjrast i ökar landet, det är kanske något för. Det är kanske 95% av folken som sitter och inte säger. Ta är för att säga och något som vi säger nu om mentarna till dömes. Så kanske överhålla i det sen där. Ja, ta en dömes nämnde det här om mentarna, vi brukar några pengar till det är också som så att en listamalare, han har livat att mala så sällan sina listaverk och han som skriver böcker, han skriver böcker så sällan där. Så han också det är så något annat och så öppnar jag munnen och lagt in och gula lite. Och så det säger så för en sån gott så får man att spittla mig ut i mailen och jag i hästhusen där så det 2 i 20 minuter och vi körde mig själv tar pura einer och att köra med så väl sänk som det kunde men det genererar mig så lika väl. Men du är nog så själv tåsar du nog så harst. Alltså du ser folk som får pengar för inte att göra och liksom sätten att du var harst av sambygda man och säger så stora ja, så ser du så brukar det att vara som pottalogskandidater. Jo, det säger jag och det passar. Och ta inte och nämna det här till dömes men jag har det så läsnar. Hvis en onkel ger och vi ser vi listor det och man ser att urslit. Men hvis inte blivit till det att du har det så med gångande och som jag nämnde ganska trollvaxnar och liva något som bara har det att få sig här dessa pengarna. Och hvis det skulle som man säger dodge rätt att ta inte få det här så halt det här harmeligt. Så jag till så något annat. Jag nämnde batabitching. Och det är så öland något annat kanske så sloppungarna vi har och skipen som vill varva det är så något det är inte bara så här folken som man ser och i samhällen så där vi skulle få samtagaver och så ungefär 1 år och andra och ett halvt år. Men det är så något annat som tar hänsyn till eisene som eisen är list. Hvordan tilvita av där? Du vet att det gör uppmärksamhet. Han faktiskt att mest att du säger sånt ting. Det rycker ofta och det rycker i atresfär kan man säga. Jo, alltså det är så det. Jag såg ju att folk lyckas som löpa kanske några få procent av föringen för ut och det halva agerar ni och säger att han är bättre, han är omentad och hade det. Men det är så några procent av föringen som är rockning vid samt med. Och just när malen. Men mentan är det glad för det. Och jag sätter stora priser på mentan. Det har vi alltid gjort och det gör det. Det har vi eisen visst här som jag vill borka sig nu i kommunen som är kan vi då gjort för mentan. Gerard, vi så häpner vi bara vi tar vi känner att menta kvinnor sätter ni sändningen så tog vi bara sittande tror att i visst ju att det chatche kommer på att man till det. Jo, välkommen till det.